Och här har jag min fru. På kort tid nådde de svindlande höjder. Idag är de större än någonsin. Spice Girls, om vägen mot toppen, om livet och kärleken. If you looked at my life through the tabloids, it would appear that I haven't had good luck with men. And I suppose I haven't really, have I? Massor av musik, avslöjande bakgrundsreportage och tjejsnack. Möt Spice Girls, onsdag klockan 19 i ettan. 1994 gjorde Lorry-gänget en film, Yrroll. Peter Dalle skrev manus tillsammans med Rolf Börjlind och det är även Peter Dalle som står för regin. Yrroll är inte en långfilm i vanlig bemärkelse, det är en samling sketcher om allt mellan himmel och jord och någonstans finns det en röd tråd att följa. Det är i alla fall en kolossalt genomtänkt film och den börjar någonstans i den västerländska kulturens vagga en gång för länge, länge sedan.